välkommen till kökets middag. Idag bjuds det på klassisk svensk husmanskost. Jag ska laga torsk som jag ska servera med en ägg- och persiljasås. Och det hela blir klar på ett kick. Jag börjar direkt med såsen. Såsen är väldigt enkel. Jag har i mjölk, grädde och vetemjöl som jag kokar upp under omrörning så att det inte bildas klumpar av vetemjölet. Jag kommer vända i ägg och persilja i slutet och det är för att jag vill inte koka sönder ägget i såsen. Nu ska jag koka torsken och man kan använda både fryst eller färsk. Jag jobbar med fryst torsk idag. Jag kommer koka det i en buljong med fiskbuljong, lite svartpeppar och citron. Och jag kommer koka torsken i ungefär 4 minuter. Man vill inte koka den för länge, jag vill inte ha en torr fisk. Säker på om fisken inte är klar så kan du kolla i mitten. Det ska vara helt fast och vitt kött. Nu är torsken klar och jag kommer vända ner äggen och persiljan i såsen och sen är det här redo för servering. Det här känns som en rätt som man ofta glömmer bort, men jag tycker man ska laga det oftare för det är så himla gott. Gå hem hos de flesta och görs på råvaror som man oftast har hemma. Svensk husmansklassiker klar på nolltid. Jag serverade hela med kokt potatis och ärtor. Receptet hittar ni hos köket.se. Hej då!